Så, hej! Välkomna! Idag står en liten sån här kort extra insatt gästspel. Är det dags för Elena från International Office, är det va? Eller är det det? Nej, fakulteten, kansli. Jaha. Egentligen, ja. Men International Unit kan man säga. Precis. Som kommer att prata lite om de här möjligheterna med utlandsstudier. Och det kan ju vara intressant oavsett om ni går i ettan, tvåan eller trean och tittar på det här efterhand. Eftersom ni trean troligtvis har något annat att titta på just nu. Men det kan ju finnas möjligheter både eller jag framöver då, för oavsett din klassning. Så varsågod Elena, jag går in och sätter mig vid datorn och ser till att om det kommer frågor så kommer jag läsa det. Jättebra. Hejsan! Hej. Roligt att se er här. Och innan jag börjar så vill jag berätta att den här presentationen kommer att ligga på MyModel om ni använder det, eller någon lärplattform som ni får tillgång till. Det finns länkar och andra saker, så det är bra om man har det till hands. Elena Winchy-Hytte heter jag och jag jobbar som internationaliseringsansvarig på fakulteten för teknik. Och jag är också ansvarig för studentmobilitet både in och ut. Och jag vill presentera idag de internationella möjligheterna som ni har som studenter här på Linnéuniversitetet. Ni får gärna avbryta, ställa frågor. Det finns absolut inga dumma frågor i det här. Och att åka utomlands medan man läser ett program betyder inte att man ska förlänga sina studier. Tvärtom, man läser inom programmet men någon annanstans. Det betyder att man läser samma kurser eller liknande kurser eller helt andra kurser när man är utomlands. Och när den studenten kommer tillbaka så tillgodoräknar vi inom programmet. Jo, ska vi se om jag... Så. Vi ska gå igenom detta idag. Men väldigt, väldigt kort. Om ni har frågor så får ni som sagt gärna avbryta. Varför vill man åka utomlands? Det finns massor med anledningar. Det är bara 10 stycken, va? Något sånt. Det finns säkert andra. Någon flickvän som kommer från Korea. Eller en del av familjen som bor i Brasilien. Då vill man gärna läsa någon annanstans. Till exempel. Jag måste säga att eftersom jag inte är svenska så den näst sista, du får en större uppskattning om ditt land. Det är sant när man bor utomlands. Framförallt i ett land som Sverige som är nästan perfekt. Efter ett tag så är man alla delar som inte funkar i Sverige och då uppskattar man bättre det som man hemma gör från Italien egentligen. Det finns mycket som inte funkar där, absolut. Men det finns andra saker som funkar bättre. Ja, det upptäckte jag när jag kom till Sverige alltså. Utlandsstudier är bara en del av möjligheterna. Det är som är lättast, alla vet om man kan läsa någonting utomlands. Men det finns andra, till exempel att samla material för degree project utomlands. Så åka till exempel 8, 10, 12 veckor och praktisera eller vara på ett företag eller köra ett projekt utomlands. Till exempel MFS, Minor Field Studies, är ett projekt som vi har här på Linnéuniversitetet på fakulteten för teknik. Man får stipendier som täcker resan, uppehälle, mat, allt. Under 8 veckor kan ni åka någonstans och läsa eller samla material för er uppsats. Det är 150 länder som ingår i projektet.
Och det är det som kallas för utvecklingsländer. Men det är de inte egentligen, för i den listan finns Sydafrika, Brasilien, hela Sydamerika, Thailand, Kina, Korea, allt finns. Så jag tycker inte att Korea är ett utvecklingsland egentligen, men så när det gäller utlandsstudier så är det lite aktuellt, för att vi öppnar snart ansökningsomgången för läsåret 2017-2018. Så 1 november öppnar ansökan och 1 december stänger vi det, och det handlar om destinationer utanför EU. Så Linnéuniversitetet har ganska många, det som vi kallar för universitetsövergripande avtal. Det betyder att vi har ett avtal med ett universitet utomlands, utanför EU, och vi har bestämt oss att vi ska ha studentutbyte och kanske lärarutbyte. Så detta är utanför EU. Sen har vi Erasmus, och det är ungefär samma sak. 2 universitet som kommer överens att ja, vi ska ha student- och lärarutbyte fast inom EU, och det är begränsat till ett ämne. Så det är bara datavetenskap eller informatik som har till exempel ett avtal med ett visst universitet. Är det klart? Är det? Ja, vi nickar så. Okay. Nordplus funkar exakt som Erasmus, fast inom Skandinavien då. Och både Erasmus och Nordplus erbjuder möjligheten att få stipendium. Och det är ganska bra stipendium faktiskt. Det är typ 400 euro per månad. Och det är en hel termin man ska vara utomlands. Sen har vi 3 konsortia. Det är massor med universitet som kom överens att inom vårt nätverk ska vi ha studentutbyte. Och ICEP är en organisation som finns i Washington, Nordamerika alltså. Och då är mobiliteten till och från Nordamerika. Tanken bakom ICEP är att det inte ska kosta mer att läsa utomlands än hemma. Så vad som händer är att man lämnar en summa pengar hemma som motsvarar boende och mat. Sen åker man någon annanstans. Det kan vara det dyra Hongkong, eller det kan vara det billiga Santiago del Chile. Och då hittar man en summa pengar som motsvarar boende och mat. Så det kostar inte mer att åka någon annanstans. Och då läser man kurser som man tillgodoräknar och hemma. Och detta är ICEP, vanlig ICEP, till och från Nordamerika. Sen finns det ICEP I2I, som är mobilitet, som handlar om mobiliteten till och från universitet som inte är i Nordamerika. Så till exempel genom ICEP I2I kan vi skicka studenter till Deakin University i Australien. Så utanför Nordamerika. Och sen har vi USAC. USAC erbjuder kurspaket. Det betyder att ni kan välja mellan färdiga kurspaket. Vi har en student just nu som läser i, jag kommer aldrig ihåg, men någonstans i Brasilien. Han vill jobba där. Så det viktiga för honom var att läsa portugisiska för att komma in och integreras i samhället. Och då har de åkt och han läser Brasiliens historia, portugisiska, några tekniska ämnen på portugisiska. Han ska vara där 1 år. Och vi kommer att tillgodoräkna allt han gör, fast inte inom programmet i så fall. Men han åkte efter examen. Så han kunde göra det efter examen. Och det är ett bra sätt att internationalisera
sin meritförteckning, tycker jag. Så att ni inte har likadana betyg och intyg när ni går ut, när ni får examen. Tillsammans med examenbevis får ni också någonting som vi kallar för diploma supplement. Det är obligatoriskt i Europa nu. Och där står om ni har läst någonstans i världen. Vad ni har läst. Och hur vi har tillgodoräknat det. Hur det integrerades i era studier. Så det är, jag tycker att det är ett jättebra sätt att bli mer attraktiv på jobbmarknaden. Vi har också Linnaeus Palme program och det är ett projekt också. Vi har inga möjligheter 2017-2018 för i princip alla medel gick för att finansiera flyttningskrisen vi har haft nu, förra året och i år. Så vi har inte kunnat, vi kunde inte söka medel för det. Men det kommer. Nästa år ska vi ha möjlighet att söka i alla fall. MFS, Minor Field Studies, då åker man som sagt 8-12 veckor och samlar material för uppsatsen. Det har vi möjligheten. Det är minst 2 studenter som kan åka. Men det kommer att finnas flera möjligheter där också. Frågor? Nej? Okej, så beroende på vilka möjligheter man vill ta utanför EU eller innanför EU till exempel, så har vi 2 olika ansökningsomgångar. Den första är som sagt slutade 1 december. Så den 1 december stänger vi klockan 12. Stänger vi. Och sen öppnar vi igen den 2 januari för destinationer inom EU, så Erasmus-programmet. Och då stänger vi 1 februari. I ansökan kan ni ange upp till 6 olika destinationer för varje omgång. Så i omgången för destinationer utanför Europa så får ni lista ut 6 olika destinationer. Eller till exempel om ni vill söka ICEP-plats så skriver ni bara ICEP. Jo, det är prestation som gäller här. Det betyder att om ni skulle ha läst 70, 75, 90 högskolepoäng till den 1 december och ni har läst 90 HP till den 1 december så har ni 100. Har ni läst mindre eller färre poäng så har ni läst 90% eller 95, 93. Det är det första kriteriet som vi tittar på. Efter det kommer att finnas ganska många som ligger på 100 eller mellan 90 och 100. Och då tittar vi på betyg. Och det brukar lösa sig då. Vi har en ganska bra lista av studenter och då går vi igenom den listan. Så första studenten var, vill han åka till San Francisco, okej. Det var den första. Andra studenten, han vill också åka till San Francisco. Det finns inga platser kvar. Vad ville han åka då? Han, plats nummer 2. Och då går vi igenom det. Mitt advice är att ni väljer och lägger in i ansökan bara de universiteten som ni är beredda att åka till. Som ni gärna, inte bara fylla 6 olika destinationer, utan vill ni bara åka till San Francisco, skriv bara San Francisco. Tillsammans med ansökan kan ni producera en academic statement. Och i det här dokumentet ska ni skriva varför ni vill åka just till det universitetet. Ni har kollat upp att det finns kurser som ni kan vara intresserade. Inte exakt vilka kurser, men utan att det finns kurser inom computer science till exempel. På en viss nivå.
Ni ska läsa bachelornivå, så alla har i princip computer science på bachelornivå. Men det kanske inte är alla som har den nivå som ni behöver, som ni är inte, ni är på grundnivå, men inte första året utan andra eller tredje år. Så ni måste hitta också möjligheten att läsa på den nivå. Är det klart på någon sätt? Ja. Så terminen som är lämplig för er, eller terminerna, är tredje och fjärde. Där ni har kurser som ni hittar utomlands ganska lätt. Gör ni inte det, så finns det möjligheter att ha en individuell studieplan. Och Johan har redan sagt att han är mycket flexibel så, när det gäller sånt. Så ni får gärna prata med honom. Jo, man kan också åka efter examen förstås. Enligt den svenska universitetslagen så är ni studenter hos oss åtminstone en termin efter examen. Så om ni vill åka efter då, eller praktisera eller läsa, så finns det möjligheten. Vad kan man läsa? Ni har tillgång till en kursplan, en utbildningsplan. Har ni läst det någon gång? Bra. Och där står det att under höstterminen ska ni läsa fem olika kurser här. Det står fem kurser. Så ni behöver läsa ungefär så. Johan som sagt är flexibel. Så det behöver inte vara exakt samma innehåll, exakt samma struktur och så. Men mer eller mindre så. Så ni har en referens. Liksom. Men sen vill jag gärna att ni läser språk. Om ni ska till Kina, Korea eller Chile. Det skulle vara intressant för er att kunna, kanske inte språk men kultur. Så att ni vet lite om landet. Ja, vad finns för just ett program? Och studenterna som läser inom ett program. Vi har massor med avtal inom datavetenskap, informatik och även medieteknologi. I Österrike till exempel. Vi har ett avtal med en som tittat och sett igår att den är bland de 50 bästa universitet i världen inom tekniska utbildningar. Och det är Technical University i Vienna. Till exempel. Alla kurser på engelska. Så. Cypern. Och det som fryser på vintern. Kanske. Frankrike. Jag menar, alla länder erbjuder mer än bara studier. Och det som vi vill är att ni verkligen får ut mycket mer än bara studier. Ni ska uppleva kulturen. Så om ni inte dricker vin, åk inte till Frankrike. Men kanske det finns någon annanstans. Gillar ni ostar då, så åk till Schweiz istället. Jag menar, gillar ni karneval eller så är Brasilien där för att uppleva. Det är inte bara studier. Självklart, det är en viktig del. Men tänk out of the box. Tänk mer om det som ni vill uppleva, det som ni vill göra när ni är färdiga här. Ja, vi har två underbara universitet i Holland. Groningen och Twente. Och de är bland de bästa tekniska universiteten i Europa. Ta chansen. Och det är Erasmus dessutom. Så ni får stipendium. Turkiet, kanske inte just nu, men man får hoppas att det blir bättre.
Och det är, men det finns underbara universitet. Jag måste berätta. Jag var i Istanbul på ett universitet som heter Başakşehir. Privat universitet. Dyrt. Studenterna där är ganska rika. De som är så där. Och de har student lounge vid havet i Istanbul. Och alla hänger där. Liksom. Och det är... De kräver, det är jättebra universitet, högt rankat och studenterna där presterar jättebra. Så det är ingenting som man, studierna så här. Nej, man får lite plus med studierna så finns det annat. Spanien. Vi har kronpotenset i Madrid för de som gillar storstaden. Salamanca, Barcelona. Las Palmas. Ni vet var det ligger, va? Tenerife. det är bra det också. Tyskland, som är ganska nära. Då. Nära hem. Om ni inte känner att ni vill ta det stora steget så långt hemifrån. Och Storbritannien har vi också. Men där... vill jag rekommendera att ni kan jättebra engelska. För det är verkligen svårt att läsa där. Om man inte kan engelska ordentligt. Ja. Vi har några bilaterala avtal med, inom datavetenskap. Så det betyder att med universitet utanför EU. Men inom ett ämne. En är i Kina, Tongji University i Shanghai. Och det är bland det bästa tekniska universitet i världen. Ta chansen alltså. Vi har några ryska universitet också. Och där måste man lite ryska. Så innan ni åker så behöver ni få lite ryska. På köpet. Just nu finns det studenter som läser computer science brett på Wuhan University of Technology i Wuhan i Kina. En som läser på Wilfrid Laurier University i Kanada. En annan som läser på City University of Hong Kong. Och en annan som läser University of Hertfordshire. Så. Det, och sen finns det andra förstås. Att datat med lite annorlunda. Sen har vi också två bilaterala avtal som gäller studenter för hela fakulteten. Så inte bara datavetenskap eller informatik utan alla våra studenter. De som läser på fakulteten för teknik. Och det är University of Macau. Och Macau ligger ganska nära Hongkong och har helt ny campus. Helt ny. De har precis flyttat in för ett år sedan. Stort och fint. Och sen Hong Kong University of Science and Technology. Och det universitetet är nummer 7 i världen bland de tekniska universitet. Och nummer 5 bland de som är 50 år gamla eller mindre. Så... ta chansen. Det ser jättebra ut i en meritförteckning, något sånt. Frågor? Är det krav på viss engelska kunskap om du vill läsa utomlands? Ja, det beror på. Helt enkelt på universitetet. Vissa universitet litar på universitet, hemuniversitet, okay. Att vi skickar studenter som kan engelska. Och andra universitet vill absolut ha TOEFL-test eller IELTS, som är de vanligaste. Söker man ISEP så måste man räkna att man måste ta en sån TOEFL-test. Om man har tagit en Cambridge-engelska? Det beror på när. Okej, ett par år sedan. Ja, precis. Så jag tror att det får inte vara äldre än 4 år eller så. Ja, okay.
Men det är ju så, det är ju så att det finns en ranking även för studenter som läser, och vilka är bäst? De som inte har engelska som modersmål. Vilka studenter kan bäst engelska när de läser utomlands? Gissa vilka? Svenska. Ja. Så jag är inte alls orolig. Inte alls. Så, och ni borde inte vara det heller. Det är lugnt. Ja, väldigt kort. Vad hände efter ni har sökt? Ni får ett svar. Söker ni den 1 december så får ni svar före jul eller mellandagarna. Och då är det, eftersom vi använder universitets e-postadressen, så måste ni kolla. För missar det så går det platsen till någon annan. Ni har en vecka att svara. Och sen när ni tackar ja, till exempel till USA, så finns det en regionansvarig på International Office, centralt, som hjälper er med ansökan till Sportuniversitet. Det kommer att finnas en ansökan till, men lite mer exakt, ni måste välja kurser då. Och då är dialogen med en programansvarig ganska viktig. För ni får inte söka kurser som vi inte kan tillgodoräkna sen. Då är hans åsikt ganska väsentlig. Innan ni åker så är... Ja, precis. Innan ni åker så måste ni ha ett learning agreement. Learning agreement är en studieplan. Fast det är som ett avtal. Om ni läser så tillgodoräknar vi så. Och sen skriver jag på, programansvarig på och er på. Så att händer det något, ja, om jag försvinner, om programansvarig försvinner, den som kommer efter kan inte säga, ja, vi skojade. Eller ja, jag är inte säker på det. Nej, så det är säkert då. Sen, det blir aldrig som man tänkt sig. Så när man är där så får man ändra lite i learning agreement. Mm. Ja, jag är i princip färdig. Jag ville bara flagga för en study abroad fair 9 november. Det är bara i Växjö. Men om ni vill så är ni jättevälkomna. Det kommer att... International Office presenterar olika möjligheter. Det kommer att bli... föreläsningar om olika regioner, vad man ska tänka på när man åker till Asien till exempel, eller till Australien. Ja. Så. Sen, ja. Betalar du för resan själv till Växjö eller kan Elmen stå för kostnaden? Jag kan inte svara på det. Okay. Sorry. egentligen är det VIS, Växjö International Student, en förening som anordnar detta. Det är därför det blir i Växjö. Och det är ett pilotprojekt. Det är första gången vi kör det. Så om det går som vi förväntar oss så kommer det bli i Kalmar också nästa år. Men just nu är det, vi håller det lite low profile. Just för att det är ett pilotprojekt. Men vill ni, har ni möjligheten så är ni välkomna förstås. Ja, och sen som sagt, här i Kalmar kommer det att hållas olika informationspass. Så det är bara att hålla ögonen öppna om ni är intresserade. Ja. Sista bilden alltid. Frågor? Jag vill höra, är det någon som tänker, det här gillar jag inte och varför? Okej, okay. Vad kan vara så att man... Ja. Jag har en fråga. Om det är ju för vår semester eller termin 3 och 4 vi söker. Mm. Om vi väljer ett universitet någonstans, nu måste vi svara på alla så här med vilka kurser vi ska läsa nu också där? Nej. Eller bara det universitetet erbjuder kurser inom computer science. Det är det som sen får man välja sen om man läser framtiden. Okay. Precis.
Och du behöver inte göra det här för att ansöka med programansvarig heller. Okay. Självklart, den är ju osäker. Så jag tror att det är ingen som kommer att säga nej, det är för tidigt. Men, men ni får väl, om ni letar efter, jag menar, söker på ett universitet, så säger ni om det finns kurser och vilken nivå. Ibland kan ni också ha få möjligheten att läsa kurser på masternivå. Så om ni åker till exempel efter examen, tänk också om ni kan läsa på masternivå och kanske tillgodoräkna när ni kommer tillbaka på masternivå, inom master. Ja. Alltså om man kommer in på något universitet liksom, och ska man resa och sånt, ska man lyckas betala det själv? Sen inom Erasmus så får man en ersättning för resa, för inte hela beloppet. Och sen ett bidrag per månad. Så det är Erasmus bra på så sätt. Ja. Betalar vi för terminsavgifterna på skolan? Det är, avtalet säger att studenterna betalar hemma, universitetsavgifter hemma, men eftersom ni betalar ingenting. Eller vi betalar för er just nu. Och för mig är det okej, Henrik. Går du kombinera Erasmus-bidraget med CSN, eller måste man välja det ena eller annat? Nej. Ni får till och med öka lånedelen av CSN-bidraget om ni vill, när ni åker utomlands. Måste man söka? Alltså typ, om du säger att jag vill åka efter sommaren och då är mitt officiella, då slutar jag, då är min tvååriga utbildning färdig här. Måste man söka alltså typ någonting som är ett program då, eller måste jag, kan jag söka typ, jag vill läsa de här kurserna, typ 5-6 stycken eller någonting? Du får läsa vad du vill. Aha. Ja, fast du kommer överens med ändå. Så man är mycket mer flexibel förstås. Och sen tar man chansen för att läsa språk. Vi har många studenter, otroligt många studenter som åkte till Japan och läste japanska under ett år, till exempel. Som kommer från teknisk bakgrund. Eller du får läsa lite språk och fördjupning i någonting. Eller du får läsa masterkurser. För de vill komma in på masterprogram här hemma sen. Okej. Upp till er. Sen är det ju lite så för er också som läser webbprogrammering. Om vi börjar med er, så ni har ju den tvååriga utbildningen och sen så läser ni ett tredje kandidator som ni kan söka in i. Och därför står det 3 och 4 här, termin 3 och 4 här är ju för att det gäller när ni läser den tvååriga då. Men om man stämmer av med Jesper som är programansvarig för kandidaten, så finns det säkerligen möjlighet i termin 5 också till exempel då, om man läser kandidaten. Men det vågar inte jag riktigt svara på eftersom det är Jespers del. Så det vi söker nu om någon månad, är det bara för termin 3 och 4 och för termin 5 och 6? Blir det någon annan gång vi söker då? Ja, senare då. Om man går i ettan, ja. Eller går man i tvåan så kanske det är termin... Så man söker alltid liksom ett år innan, fram. Minst. Ja, för om man åker då våren 18 så blir det 1,5 år. Men vi har bara 2 deadline. Yeah. Sen det finns en tredje, men jag vill inte ens prata om, för det vi kallar det för restplatser. Så det är inte mycket kvar då som är attraktivt. Yeah. Så med andra ord, om Johan är på väldigt bra humör en dag, om vi vill åka till Frankrike, så kan man läsa en vinkurs och få bidrag för det? Nej, inte vinkurs. Inte om du läser agronomi eller så. Ja, men det var det jag menade. Alltså, jag kan ju inte ordet. Så. Eller, vill du svara själv? Men lite hänger det ihop med, för er som läser ettan så pratade jag om det här på introduktionen. Jag sa det här att jag vill ju gärna att ni hittar en egen profil också. Alltså, ja. Ni behöver inte vara stöpta i samma form allihopa. Men det bör ju vara inom området. Men jag menar, om någon är intresserad av big data till exempel, och det visar sig att det universitetet är ganska stora på big data, så det faller ju absolut inom liksom sfären, och det är inga som helst problem att vi liksom styr om just din utbildning mot big data då, till exempel. Så att den flexibiliteten absolut, det
det löser inte. Och vi kan inte säga att vi inte tillgodoräknar en kurs i princip. För det finns till exempel, vi har tillgodoräknat till kondom, men studenten läste sport och management. Och då självklart, det är universitetet som gav kursen på en bra nivå. Så kursen hette taekwondo, men det var någonting för att internationalisera ett CV. Så varför inte? Ja, det var i Korea alltså. Så de är ganska duktiga på det. Sen kan jag säga också, för er som läser utveckling och drift av mjukvarusystem, då, så där är det en treårig utbildning istället. Den är ju inte 2+1, utan den är ju treårig från början. Så där har man ju också redan nu då säkert möjlighet att fundera på termin 5 och 6 om det skulle vara. Men då är det ju Jakob man söker kontakt med. Och vill ni åka redan under andra året och det är okej för programansvarig, så är det helt okej. Och det, att ni åker nu eller nästa år, så hinner inte åka igen när ni har tagit examen. Så man får åka många gånger man vill egentligen. Och får man åka först läsa, praktisera, examensarbete, samla in material. Så ni kommer inte se dem igen. Nej, och sen det som du sa om engelskan också. Ni som går ettan, ni kommer ju att ha en kurs i läsperiod 3, eller va? Som går på engelska. I alla fall föreläsningar och allt material och sådär är på engelska i den. Och jag tror inte att den ställer till det så mycket, utan det går väldigt bra. I och för sig behöver man inte prata engelska då, för att kursledningen är svensk. Men ni kommer ju märka inom det här området, så att ni matas ju med engelska termer hela tiden, så att jag menar, ni har redan terminologin, det är bara att lägga lite ord runt det, så engelska behöver man inte vara så nervös för. Om det inte är då så att man måste göra vissa test, men det tror jag ni löser. Ja. Och är ni sugen på att åka till ett universitet, framförallt inom Europa, men det är inte inom ett ämne, då vill jag att ni hör av er med mig. Så att jag kan fråga Portuniversitetet om det är okej om vi skickar studenter inom computer science eller på mechanical engineering till exempel. Det brukar lösa sig. Till exempel, vi har ett avtal med Polyteknik och Milano. Och Polyteknik är också jättebra universitet. De erbjuder kurser på engelska inom computer science. Det vet jag. Men vi har avtalet inom mechanical engineering. Men vill ni åka, så hittar vi ett sätt.